Så, när du inte hittar din sak, säg inte så här. Mamma, jag hittar inte min godis. Har du sett den? Sen kommer din mamma säga: varför lägger du inte den i rätt plats? Utan säg så här: mamma, min godis tog slut. Jag går och köper. Sen din mamma kommer säga: jo, det finns mer. Jag går och hämtar. Sen går hon och hämtar.